är ett nytt år och då väntar nya utmaningar och i det här avsnittet så tänkte jag berätta lite om vad jag har för mål inför nästa år och även så tänkte jag ta upp mina favorittopp 3 turer från det här året som har varit. Så det var det tänkte jag börja med. Så på plats nummer 3 av mina favoritturer som jag har gjort det här året, där hittar vi en tur som jag gjorde till Rondane under slutet av sommaren. Den gick till Västlesmeden, Storsmeden och Trolltinden som är 3 stycken 2000 meter stoppar som ligger i Rondane som är ett naturreservatsområde i Norge. Och det var mycket fin tur. Den bjöd på lite scrambling, lite klättring, väldigt enkel men ändå väldigt obanat och otillgänglig terräng, vilket jag uppskattar ganska mycket. Så det var en kul tur och kanske inte de topparna som är de mest besökta i Norge, men de bjöd på en fin upplevelse. På plats nummer 2 så hittar vi en tur som vi gjorde på Teneriffa när vi var där med Malin OK under våren. Och den gick till Los Gigantes som är några klippiga berg som ligger med sluttningen mot vattnet. Och det var en riktigt fin tur där vi sprang ut med stigar som slingrade sig fram bland klipporna och ganska brant och spännande terräng. Så att den turen bjöd på fin utsikt och rolig löpning. Dessutom så kände jag mig väldigt stark under den turen, så att det var en kul tur helt enkelt. Och vilket kvalificerade den upp till plats 2 på den här listan. På plats 1, den bästa turen som jag gjorde under förra året, det var ändå Stora Siltraversen. En klassisk tur som jag har gjort 2 gånger nu och kanske gör någon mer gång. Men just det här förra året, då var det riktigt kanonväder och allting var verkligen på topp. Så att det var väldigt bra. Och fin utsikt och givetvis klättringen upp mot pinaklarna var ju riktigt fin. Så att det var den turen som jag tyckte var roligast under förra året. Men nu tänkte jag att vi ska blicka framåt mot 2024 och då ska vi först gå tillbaka 8 år i tiden. För 8 år sedan ungefär så gav jag och Erik oss ut på en tur i de svenska fjällen där vi plockade 2000 meter stoppar. Målet var att ta alla Sveriges 2000 meter stoppar, men vi tog alla utan 2 på den turen för att Erik blev lite sjuk där på slutet. Så att det gick inte hela vägen, men nu tänkte jag spinna vidare lite på det och jag är sugen på att plocka alla Skandernas 2000 meter stoppar. Inte på 4 dagar, men under en viss tid. Så i år så har jag satt som mål att jag ska plocka 50 av dem. Och kommer det bli lätt? Antagligen inte. Det är ganska utmanande. De flesta av de här topparna ligger i Jotunheimen i Norge. Så att det blir ju lite avlägset och svårt att ta sig till för mig som bor nere på slättlandet i Sverige. Så det blir långa resor, men jag hoppas att jag ska klara den här utmaningen. Och om det inte är svårt så är det inte värt att testa heller. Så 50 toppar. Vi får se. Är du intresserad av att hänga med på någon tur till någon av de här topparna så finns ju alltid möjligheten att höra av dig till mig, så kanske vi kan göra någon tur tillsammans. Eller så om du hellre vill sitta hemma i soffan och titta så är det bara att prenumerera på min kanal, så kommer det att komma upp mer material från de här turerna. Om du undrar varför jag har fått en sån här fin mustasch så gör du bäst i att titta på nästa avsnitt som kommer upp här på kanalen, så får du svaret på det. Ha det gött, så hörs vi. Hej!